Jörgen Schneider. Det var ett tag sedan sist. Så, jajamän. Det är kväll nu. Kväll nu. Hoppas att det syns. Hoppas att det syns. Kväll nu. Ute. Mörkt, mörkt, mörkt. Ser ni här? Mörkt. Mörkt. Det är mörkt. Yes, det är mörkt och klockan är 6:30, tror jag. Nej, 9:30. Klockan är 9:30, så jajamän, så yes, tänkte jag kolla på någon videovlogg på YouTube. Och sen så ska jag, just det, dricka kaffe här. Kaffe med mjölk, mellanmjölk, Ica, färsk mellanmjölk från svenska går där. Jajamän. Och kaffe här, socker, vatten här. Just. Och så har jag min dator på. Här. Datorn är på. Det är datorn. Jajamän. Tidningen. Yes. Jajamän. Så har nu, eller har idag, gymmat. För jag är tillbaka. Var tillbaka nu idag på gymmet. För jag har inte gymmat kanske på lite mer än en vecka. Så känns lite konstigt. Alltså jag känner mig lite trött. Så men det kommer. Yes. Men det var skönt att komma tillbaka. Träna igen. Jajamän. Yes, så tänkte jag avsluta här lite grann. Så ses vi någon annan dag. Jag hoppas att ni mår bra allihopa. Må bäst.